Tjena och välkomna tillbaka till Alkoholist-TV. Jag gjorde ju en unbagging här igår och inte på kanalen här på YouTube men på andra sociala medier. Och den här blev jag sugen när jag såg på fermenterarnas egna Instagram. Tänkte att när den släpps så köper jag den, och det gjorde jag också. Och här är den, och den jäveln tog jag. Ja, det är en humlekotte med armar och ben. Kan det vara så att den här heter humlekotten? Ja, det gör den. Och det är en hoppy pale ale på 5,6%. Och på bolagets hemsida så står det att den kostar 44,90, vilket den gör också. Och det är humlearomatiskt, det ska vara mango, ananas, ljust bröd, färska örter och grapefrukt. De fem känner jag så här, de gärna ska ta. Och de tycker jag. Det är en bra kombo. Ska jag vilja påstå. Och i vanlig ordning så har jag inga naglar, så jag får inte kork. Det blir ingen nej. Var det nödvändigt det där eller? Nej. Ja, men vi kör. Vi lånar Jämtlands byggeri här så. Ja, häller upp. Det doftar väldigt mycket tallbarr ska jag säga, och skogigt nu när jag häller upp. När jag öppnar burken. Så. Vilken tjusig färg alltså. Kolla in, ananas själv så bara duger om det. Duger i krig, och det gör den definitivt. Även i fred. Krig och fred är kärlek väldigt mycket, och det här är kärlek på burk. Så är det, en ny. Så, vi doftar. Ljusbröd kommer direkt efter de första tropiska ananas och lite mango. Det blir som en liten så här, ja, ni vet det, ett torrt bröd, typ semmelbullar. Tänk om man äter en sån torr som bara. Så känns det i doften. Oftast när det står ljusbröd så är det så jag upplever det. Och det är inget fel med det, för att när det kommer så här mjuka toner som ananas och mango, då gör det ingenting, för då kan man säga att det torrar till lite, kan man säga. Ja, typ. Ja. En fråga som gör det där, kan man dofta till sig beska? Går det? Ja, det är just bröda. För jag får en känsla att det här kommer bli, när jag dricker så kommer det vara tropiskt, och så kommer det bli en liten torrkänsla direkt efter. Mm. Men lenare än vad jag beskrev det som jag trodde det skulle vara. Härligt, bra kombo här. Den är ju humlig, alltså den är det. Men jag tänker ändå att det tropiska tar över, så humligheten blir inte lika tydlig. Men jag gillar den här balansen. Allt från det här små dryga grapefrukten någonstans där inne i partiklarna, till det här torra ljusa brödet som också täcks av lite färska örter. Som det, inte alls markant egentligen. Men framförallt ananas i kombo av mango. Smygstartar en whisky och ölmässa. Jag och gänget ska dit imorgon. Göteborg. Så detta ska bli roligt. Så. Det här var en toppenöl. Alltså bra börja en fredag med, ska jag vilja påstå. Så här, fantastiskt fermenterarna. Ni har fullt upp att göra nu. Men jag hoppas att ni ser det jag brömmer er för. Annars får vi tala om det imorgon då. Fast det kommer ganska mycket folk vid era monter i morgon. Det var det förra året. Fy fan. Så. Until we meet again. Take care. Be a better than. Och betyg självklart.
4,8 av 5 får den. För att den har det den beskrivs att den ska ha. Du blir inte snuva på 45 spänn om du köper den här. Köp den. Hoppas också.